på er och välkomna. Ni ska nu få ta del av den första delen av mina föreläsningar om konsthistorien som vi jobbar med på bilden för tillfället. Och vi kommer att prata om konsthistorien mellan ungefär 1850 och 1970. Så idag är det del 1 och det är då slutet av 1800-talet när industrialismen var viktig och på gång. Och vad vet vi om industrialismen? Ja, ni vet förmodligen en hel del därför att ni läste på SO, men man skulle kunna säga så här att det var en kombination av att tekniken utvecklades, man kom på tåg och andra tekniska uppfinningar. Människorna började lämna sina liv på landet och flyttade in till staden. Det var mycket som hände under den här perioden. Och en av de här tekniska uppfinningarna, det var fotografiet och kameran. Och den här tekniken, den fanns redan i början av 1800-talet, men då var den väldigt opraktisk och klumpig och svår att använda. Men ungefär runt 1870 så börjar kameran likna den kameran som vi har även idag. Och ordet fotografi betyder måla med ljus. Det är för att det är egentligen det som man gör med en kamera. Det är ljuset man släpper in genom linsen som skapar bilden som man sedan får. Och i samband med fotografiets tillkomst så blev det en stor förändring för människorna och deras möten med bilder. Därför att de allra flesta människor hade inga bilder hemma innan det här. Därför att det var så otroligt dyrt att få bilder som var målade av en konstnär. Och färg var liksom inte tillgängligt till andra än konstnärer på något sätt. Det var inte som idag att vi kunde gå till Clas Ohlson och köpa lite färg och leka med själva. Utan det människor hade på väggarna var kanske broderier eller teckningar man hade gjort med kol eller något sånt där. Men målningar med färg var inte någonting som förekom hos vem som helst, utan det fanns enstaka museer i storstäderna, och sen så förekom det målningar ibland i kyrkor, men annars så var det människor som tillhörde överklassen som hade bilder hemma och som hade kanske porträtt på sig själv eller sin familj. För att få ett sånt porträtt så var man tvungen att anlita en konstnär som målade porträttet. Och det här kunde ta flera månader. Så det var väldigt, väldigt dyrt. Så man skulle kunna säga att det skedde en bildrevolution i samband med att fotografiet kom till. Därför att då fanns det helt plötsligt fler människor som kunde faktiskt få en bild av sig själv eller sin familj att ha hemma. De var väldigt, väldigt små och fortfarande väldigt dyra. Så att det var som en skatt som man bar med sig. Eller hade hemma på den finaste platsen. Och genom konsthistorien så har det varit så här att konsten har ju tillhört den vite mannen. Det är ju de som har kunnat hålla på med konst och människor med annat ursprung som bodde i Europa var inte tillåtna eller liksom, de uteslöts. Och likadant var det med kvinnor. Så det finns några enstaka konstnärer, kvinnliga konstnärer som blivit kända genom historien, men det är ytterst, ytterst få. Men i samband med att man uppfann fotografiet så var det så att så skedde en förändring inom det här. Därför att de här traditionella målarna och konstnärerna som då var män allihopa, de ansåg att kameran var liksom inte konst. Och så var det länge. Och det var även så att man ansåg inte att man var tvungen att vara skicklig på att använda tekniken på något sätt. För att det var ju kameran som i sig själv skapade bilden. Och det var egentligen den som höll i kameran, tryckte egentligen bara på en knapp. Och i och med att man såg de här gubbarna då såg på fotografi på det här sättet, så blev det en chans för kvinnor som ville uttrycka sig i bild att hålla på med det här.
innan så hade det ansetts opassande och till och med skadligt för kvinnor att hålla på med konstnärligt skapande och sånt. Men när kameran kom, då sa man att ja, men det där kan väl kvinnorna hålla på med, därför att det krävs ju ingen hjärnverksamhet i alla fall, om man ska vara lite hård. Och det var ungefär så det lät när de resonerade. Och än idag så finns det väldigt många kvinnliga framstående fotografer. Så ni ska få se här ett exempel från en känd kvinnlig fotograf som heter Julia Margaret Cameron, eller hette, hon är död. Och de här bilderna som är här, de är från ungefär 1860. Inom konsten på den här tiden så hände det också mycket saker, och då uppstod en konstnärlig rörelse som kallas för impressionismen runt 1870 ungefär, när kameran började etablera sig på riktigt. Och impressionismen handlar om, alltså ordet impression eller impression, det betyder intryck. Och det de här konstnärerna ville göra, det var att de ville liksom fånga intrycket som de fick av ett motiv eller en plats genom sina ögon. Det ville de sen föra över på duken de målade på. De var väldigt inspirerade av fotograferna, och de ville liksom kunna fånga ett ögonblick som kameran gjorde. Och någonting de här konstnärerna kunde göra som konstnärer innan inte hade kunnat, det är att man kunde ta med sig sin duk och sina färger, så kan man sitta utomhus och måla på plats, måla av det som man ville måla. Och det berodde på då att man började tillverka färg på tub. Så då var det mycket lättare att ta med sig färgen vart man ville sitta och vart man skulle och sådär. Och innan, då var man tvungen att hålla till i ateljén, för då skulle man hålla på med färgpigment som var ett pulver som skulle blandas på massa olika sätt, och det var väldigt mycket mer krångligt så. Och de här konstnärerna, de använde färgen på ett helt annat sätt än vad konstnärer gjort tidigare. De använde medvetet mer intensiva och klara färger än i verkligheten, för att man som den som tittar verkligen skulle försöka liksom känna det här ögonblicket som den hade målat av. Och någonting som var väldigt, väldigt viktigt då, förutom färgen, det var ljuset. Och de var väldigt fascinerade av hur ljusets färg ändrades beroende på vad solen stod på himlen, om det var tidigt på morgonen, på dagen eller på kvällen. Och i och med att ljusets färg ändrades, så ändrades, påverkades även färgen på motiven. Så det var det. Någonting som man var väldigt fascinerad över. Så man kunde sitta och måla serier på ett och samma ställe, och så blir färgerna olika beroende på vilken tid det var på dygnet. Och två stycken kända konstnärer som var impressionister som jobbade på det här sättet var Claude Monet och Auguste Renoir. Och de här två då var då fransmän, och därför som deras namn ser lite skumma ut. Här får vi då se några exempel. Här av Claude Monet som har målat en solnedgång. En katedral. Här så satt då Claude Monet under flera dagar och målade serier beroende på hur solen stod, och antecknade också vad klockan var och sådär. Här har vi Auguste Renoir som har målat en pågående fest. Sen har vi även en annan impressionistisk konstnär som heter Edgar Degas, som målade väldigt mycket unga dansare, ballerinor och sånt. Efter det här, ungefär 10 år efter, alltså runt 1880, så kom det som kallas för postimpressionismen. Och post, det betyder efter, så det här är alltså efter impressionismen. Och vad ville de göra? Jo, de ville utveckla tankarna som impressionisterna hade, men de ville liksom utveckla dem vidare, för de tyckte att okej, nu har vi gjort det här, vad är nästa steg? Så de var intresserade av att liksom förstärka färgerna ännu mer, och de fokuserade även på hur olika geometriska former kunde återfinnas i naturen och i människor och olika motiv. Så de började nästan
Vissa av dem började bygga upp sina motiv med hjälp av bara nästan geometriska former, alltså rektanglar, cirklar, trianglar och sådana saker. Och de började även liksom att röra sig bort från den här tanken att vilja fånga ögonblicket till att försöka förmedla en egen upplevelse av motivet. Så motivet var fortfarande väldigt viktigt, men det var, man skulle kunna säga att man försökte inte agera som en kamera, bara liksom fånga ögonblicket, utan man försökte även få med kanske känslor och tankar och sånt som man hade när man tittade på det här motivet. Och sen har vi då två stycken kända konstnärer inom postimpressionismen, är Vincent van Gogh, som ni säkert har hört talas om, och Paul Cézanne. Nu ska ni få se några exempel här. Här har vi då Paul Cézanne. Det här är i början av postimpressionismen. Man kan ana de här nästan rektangulära formerna i fälten och sådär. Och här har vi då en annan konstnär som heter Georges Seurat. Och han byggde upp sina bilder enbart med små prickar. Och det ser man om man går väldigt, väldigt nära på hans bilder. Och sen så har vi då ett exempel från Vincent van Gogh som blev väldigt känd för hur han använde färgen. Han använde väldigt stark färg och sen ganska tjocka lager med färg. Och det var inte helt vanligt på den här tiden. Så, det var allt för del 1. Nästa gång så kommer ni att jobba med del 2. Och till nästa lektion så vill jag att ni svarar på frågorna som ni fick av mig kring del 1 som jag precis har gått igenom. Men vad bra, då ses vi snart igen.